Hallålar! Mitt namn är Marcus Lindblad och jag är från Spara Cash och det vet du ju. Det är där du får lära dig spara i aktier, fonder och mycket annat. Och idag så ska du ställa frågor till mig, eller du har kanske ställt en fråga som jag ska besvara. Och som tack till alla er som har ställt frågor så har vi ju lite fler böcker här om hur man kan bli miljonär utav Per H. Börjesson som är så snäll och har skänkt de här till oss. Så vi får se nu vilken fråga som vinner en bok. Om du har ställt en bra fråga så kanske du vinner en bok. Men misströsta inte. Ställ gärna en fråga i kommentarsfältet om din fråga inte kommer med. Så ska vi givetvis ta och svara på den. Vi gör så att vi hoppar rätt in på fråga nummer 1 med ifrån Degish. Hur agerar du i dessa situationer när tech rasar då du har en ganska hög exponering i tech? Du vill inte bredda lite i andra sektorer? Jättebra fråga. Jo, det är lite jobbigt när man ser att tech reagerar som det gör. Men jag tror fortfarande på min exponering och jag sitter lugnt i båten. Så att jag håller mig lugn faktiskt. Jag har ju en liten bas i fastigheter och sådär annars och jag känner mig trygg. Fråga 2 ifrån Erik Dalerus. Hur gör du när en aktie sjunker jättemycket under ett år? Håller du i aktien eller inte? Om aktien skulle stiga upp jättemycket efter du har köpt den, vad skulle du tänka då? Ja du. Om en aktie sjunker jättemycket under ett år. Jag håller nog i aktien. Det beror lite på hur mycket den sjunker och varför den sjunker. Är det så att de helt plötsligt håller på att gå i konkurs eller förlorar pengar eller så, då kanske det är så att jag överväger att sälja den. Men om det är så att jag tror på mitt företag eller den aktie som jag har, men då kommer jag hålla kvar i den. Om aktien skulle stiga upp jättemycket efter du hade köpt den, vad skulle du tänka då? När jag var nybörjare så tänkte jag att men då tog jag hem vinst ifall den gick typ 10-20% på ganska kort tid. Men då insåg jag att jag gick miste om ganska mycket vinst. Så nu håller jag kvar dem istället. Jag låter vinnarna få rusa och förlorarna gör jag mig av med. Nästa fråga från William. Osäker på om du nämnt det i någon video, men jag skulle gärna vilja veta hur just du tänker innan du köper en aktie. Exempelvis om du har någon speciell strategi eller om du använder utav fundamental eller teknisk analys. Alltid roligt att veta hur andra tänker. Okej. Ja, först så kollar jag på det fundamentala. Alltså, gör företaget vinst? Stiger vinsten? Stiger omsättningen? Hur är känslan? Jag följer ju Twitter ganska mycket. Jag sitter ofta på Twitter och känner av lite där. Söker efter andra som kanske har köpt aktien och läser lite olika analyser och kollar på hur olika förvaltare, typ fondförvaltare, är det några fondförvaltare eller fonder då som äger aktien. Och sen så kan man kolla lite tekniskt, och tekniska analysen det är ju just den psykologiska, den kortsiktiga biten där hur handlas aktien just nu, alltså rent psykologiskt då, vad tycker marknaden om aktien? Och i vissa aktier så kan det vara så att det har gått upp väldigt mycket och på kort tid alltså, och då kanske jag håller mig lite undan, men ibland så kan man hoppa in på en sån och rida med på vågen så att säga. Det är ganska smart och jag föredrar att göra det ifall det är ett bolag som bara fortsätter upp hela tiden. Till exempel, jag tycker att Evolution är ett bra bolag som jag inte har köpt än, och det är ett sånt här typexempel på varför köper man inte när företaget bara fortsätter öka. Men jag kan ju säga då att Evolution, det har man ju via fonder, eller jag. Så att jag får ju typ vara med på den resan. Men det är ju ett sånt här typexempel på ett företag man skulle hoppa på tok för länge sedan, alltså längre tillbaks än nu. Och då känner man att man har missat tåget, men jag tror nog kanske inte att man har det. Jag hoppas att du förstår mitt svar. Nästa fråga är ifrån Kristoffer Nilsson. Vad tror du om börsen 2021 och åren som kommer? Blir det en nedgång? Vilka är vinnarna? Vilka blir förlorarna? Du är grym! Tack så mycket Kristoffer. Jag tror att börsen kommer nog... Jag vet faktiskt inte. Det blir nog ganska slagigt det här året. Det kommer gå mycket upp och ner. Alltså snabbare upp- och nedgångar än vad vi tidigare år tror jag. Men jag tror att vi slutar på plus. Det gör vi säkert. Men jag tror absolut att det kommer nog kunna komma lite så här små ras då och då. Inte likt det vi såg för ett år sedan. Alltså typ 10% ner på en dag. Men att det går ner så här 2-3% tror jag inte är omöjligt under året. Och då är det nog många småsparare som kommer... sälja bort sig tyvärr. Och
Det tror jag är nyttigt också för att det är väldigt mycket som går upp just nu. Nästa fråga från Josef. När jag säljer en aktie, vad för avgifter kommer? Det är ju så att när du köper och säljer aktier så är det ju en avgift som kallas för courtage. Och det är ju en köpavgift och en säljavgift på aktier. Men om du handlar aktier innan du har 50 000 kronor på Avanza, då är det så att du behöver inte betala sånt här courtage om du köper ett företag som är listat på Stockholmsbörsen. Jag har en jättebra guide till det här på sparcash.se. Så jag länkar den här nedanför som du kan gå in och läsa. Dock får du också tänka på om det är utländska aktier. Ja, men då är det ju också en valutaväxling som kostar. En liten rörlig summa där. Och även så kan det vara så att det är ett högre courtage ifall det är så att aktien handlas på en utländsk börs. Då är det ett högre köp- och säljavgift. Så kolla prislistan noga. Ännu en fråga ifrån Josef. Betalar man en årlig avgift när man har fonder? Ja, det gör du. Inte en årlig, men en årlig förvaltningsavgift som dras av varje dag. Så om det är så att en fond kostar 1% så är det fondavgiften 1% delar där med 365 och sen tas det ifrån din investering ifrån avkastningen varje dag. Emil Zurt. Hur viktigt tycker du det är att månadsspara i samma aktier? Är det helt fel att köpa olika från månad till månad? Det finns inget rätt och fel här när det gäller att månadsspara och köpa aktier och sådana grejer. Utan gör som du själv känner. Ifall det är så att du vill göra det olika, gör det. Jag tycker dock att det är viktigt att ha ett fondsparande som man alltid sparar i. Men man behöver inte alls spara liksom i samma fond varje månad eller så. Utan sprid ut till olika. Men det som är viktigt tycker jag är att med investeringar att du köper lite då och då. Så att du inte köper allt på en gång på en absolut topp och sen sparar du inte någonting alls mer. Det är lite dumt, utan sprid ut dina köp. Isak Edvardsson frågar, jag undrar vad du gör för analyser och research innan du köper en fond eller aktie på till exempel förvaltare eller vad företagen har för planer och sånt. Och bryr du dig mest om vilken aktie som du tror kommer gå bäst eller vad du är intresserad av till exempel? Okej. Jag gör inte så mycket analys, jag tittar hellre på andras analyser eftersom jag är inte något rocket science, Elon Musk, duktig förvaltare, investerare. Utan jag kollar på vad andra tycker om företagen och läser deras analyser och har ett sunt förnuft bara. Och sen tittar jag på ifall växer företaget, kommer det gå bra för dem i framtiden, är det en produkt som jag förstår? Alltså fattar jag vad företaget tjänar pengar på? Fattar jag vad deras tjänster går ut på? Tror jag att de har en framtid? Är svaret ja, så tittar jag på företagets aktiekurs, hur den har gått. Är det liksom så att det har gått upp 200% på en vecka, då kommer jag inte köpa. Men ifall det är en stabil uppgång över tid, ja men då kan jag intressera mig och ha den på bevakningslistan. Och ibland så köper jag in mig som till exempel i Plaid. Den köpte jag in mig bara som en liten bevakning. För lite småpengar sådär. Och sen så växer den liksom det intresset för det bolaget över tid. Och då är jag även med på resan med en liten mindre summa. Och sen så kan jag investera större summor över tid. Det är lite så jag gör. Albin Sköldberg frågar, hur gör du för att hitta vilka aktier du ska köpa? Följer du några nyckeltal som PE eller liknande och vad rekommenderar du? Hur filtrerar du och hittar nya aktier? Jag kollar inte så mycket på PE. Om du har ett negativt PE då köper jag den inte för att jag vill ha företag som går med vinst. Som jag nämnt tidigare, jag brukar ofta kolla på Twitter och sen så brukar jag kolla på fonder och titta vilka aktier som fonderna äger. Och sen så brukar jag då googla runt lite på företagen, är det något jag känner igen som man kanske har talat om innan och då kan jag vara lite intresserad av att köpa det. Karl-Henrik Nyström frågar, hej, hur funkar det med skatten om jag säljer en utländsk aktie från mitt ISK-konto? Tillkommer en extra skatt om jag sålt till exempel Apple eller Tesla? Nej, om du säljer en utländsk aktie på ett investeringssparkonto så händer det ingenting mer än precis som när du säljer en svensk aktie. Däremot om du får utdelning ifrån utländska aktier så kommer det dras 15% källskatt ifrån amerikanska aktier. Och det beror på vilket land som aktien då är listad i eller på vilken börs eller sådär. Och det får du googla på källskatt. Men det är ingen skillnad alls i skatt då på ett ISK-konto när det kommer till att sälja den. Said frågar, vad tycker du om P2P, peer-to-peer? Är risken där lägre än att investera på aktiefonder? Ja, det skulle jag säga. Jag tycker att risken är lägre på peer-to-peer.
Det är ju inte låg risk, men däremot så är det betydligt lägre än att investera i aktier, anser jag. Men det är min personliga åsikt. Sen så är det ju upp till den här plattformen att bevisa ifall det är bra eller inte. Vissa plattformar har ju ganska olika lån och krediter och sånt. Om det är snabblån och konsumentkrediter så är det lite högre risk, och är det typ företagslån så kanske det anses vara lite lägre risk. Men det är lite svårt att bedöma där, men jag anser att det är lägre risk än aktier och fonder i alla fall. Det svänger inte lika mycket och det är lite mer reliable. Gabbe Yao frågar en ja, bra namn där. Tutorial på hur en nybörjare ska börja investera i detaljer och exempel på vad 2021. Ja, men börja med att öppna ett investeringssparkonto på Avanza eller på en annan bank. På din egna bank funkar med. Börja spara i en indexfond. Sätt in 1 krona om du kan, eller 100 kronor eller så. Börja så bara, då har du börjat lite och då får du liksom ett litet sug på att testa mer och försöka prova dig fram. Adam Ferdinandsson, vad tycker du om Soltech Energi? Är 14 år och det är min första aktie. Ja, grymt. Alltså jag vill ge dig en stor tumme upp till att du är 14 bast och köpt aktier för första gången. Soltech, jag har tyvärr ingen åsikt om det. Solenergi, förnybart och allt sånt har ju gått jättebra senaste tiden. Och det är bara att gratulera. Så jag vet faktiskt inte vad jag ska säga om den aktien. Tyvärr. André Olsson frågar, finns det några faktorer som gör att du inte satsar pengar i en fond eller aktie? Vilka varningssignaler ska man hålla koll på? Är det någonting som är håsat eller då liksom riktigt hypat, som typ den här GameStop och förnybara bolagen och sånt? De är jag lite försiktig med. Elbilsaktier har jag faktiskt ingen aning om varför de rusar så mycket. Tesla tycker jag det finns lite substans i, men många andra kinesiska och amerikanska bolag med, jag vet inte, allt med förnybart och sånt är helt galet. Där har vi en varningssignal där det är liksom alla bara flockas in och folk som inte har någon koll alls på vad som ens händer. Det är en varningssignal för mig. Men också aktier och företag som inte gör någon vinst utan bara flyger upp flera 100%. Där håller jag mig borta ifrån, för det är what goes up needs to come down, brukar jag säga. Nästa fråga ifrån Elnur. När förlorade du ditt 100% vinstoskulden? Vilken aktie var det och hur länge fick du vänta? Det vet jag inte riktigt. Jag tror att det kan ha varit Sinch. Eller så var det kanske Played. Jag är lite osäker. Så, men ja, det är ju det här året, eller 2020. Och det gick ganska fort på några månader. Men däremot så det jag vet som jag kan bjuda er på, det är att jag vet att det tog mig drygt 6,5 år innan jag nådde 100% på hela portföljen. Alltså dubblade värdet på hela min aktieportfölj. Det tog 6 år. Och det hoppas jag ska gå lite snabbare, men det får man ändå vara nöjd med. Elsie Daud, vilka aktier ska man satsa på långsiktigt? Ja du, aktier är ju högst individuellt. Hitta företag som går med vinst, tycker jag, som du känner till, som du kanske använder eller som du vet att många andra använder och som du tror på långsiktigt. Det är väl mina rekommendationer, men det är ju som sagt högst individuellt. Man måste lära känna sin egna strategi och det tar många år tills du lär dig det. Dunjan Enleri frågar, hej Marcus, hej! Måste man betala skatt varje gång man köper eller säljer aktier och fonder, eller är det totala som har hänt under året som gäller? Kan du förklara? Absolut, jag kan förklara. Det handlar om vilket konto som du handlar aktier och fonder på. Beroende på vilket konto du har så får du skatta på olika sätt. Aktiefondkonto, det vanliga traditionella som de flesta måste öppna, det är då 30% skatt på vinst, både på aktier och på fonder. Där får du skatta 1 år efter som du har sålt. I deklarationen kommer det. Men det är ju det som du inte ska använda, för du måste deklarera och sådär. Välj istället ett investeringssparkonto eller en kapitalförsäkring. Då betalar du ingen skatt på vinsten, men du får skatta även ifall du går med förlust. Men det positiva här är att det är en väldigt liten skatt, 0,375%. Det där lät mycket. 0,375%, och det betyder att på 10 000 kronor investerat så får du betala 37 kronor i skatt. Då skattar du på hela värdet, och det får du göra året därefter. Det är mycket bättre, och då slipper du även deklarera. Använd ett sånt. Jag länkar till min artikel om vilket konto du ska välja. Finns här i beskrivningen.
Erik frågar, vilka aktiefonder har du i din portfölj? De kan du se här. Chen Jung, vad är bra fonder att ha om man vill lägga större summor i och låta stå under minst 5 år? Låg risk alltså. Snackar vi låg risk, då, ja, jag vet inte, på 5 år. Räntefonder antar jag, men de har ju inte så låg risk, märkte vi ju under coronagrejsen där när Spiltan Räntefond var tvungen att avsluta pausa sin handel helt enkelt. Så att, ja, men snackar vi låg risk, då är det räntefonder du ska kika på. Ett gäng frågor härifrån Isco Disco, bra namn alltså. Ska man dela upp summor på flera fonder, typ 57, eller lägga mindre och köra på 2-3 och bara gå all in, stora summor och varför? Här är samma sak här, du måste liksom känna din strategi, men jag tycker att man inte ska ha för många fonder. Börja enkelt, 1, 2, 3 fonder. Spara lite varje månad. Om det är så att du vill investera långsiktigt, alltså 5-10 år kanske, som du verkligen vet. Jag kan vara utan de här pengarna så länge. Kör all in, absolut, det funkar. Men jag tycker att det är bättre att spara lite varje månad. För jag klarar inte av ifall jag köper på en topp och det går ner. Utan ta lite, dela upp den här stora summan i kanske 5-10 bitar. Investera lite, kanske varannan vecka eller varje månad eller så. Det är min rekommendation. Nästa fråga. Hur ofta ska man kolla sina aktiefonder för att inte bli beroende eller paranoid? Ja, det är upp till dig. Jag kollar kanske 5 gånger om dagen. Och vissa kollar varje kvart. Liksom. Försök att dra ner på det. Gör det så sällan som möjligt. Det är på lång sikt som du tjänar pengar. Så dra ner på det. Vad är din åsikt angående Dogecoin? Min åsikt, jag äger inte Dogecoin, men jag tycker det är en rolig grej och kan vara en rolig krydda ifall man håller på med kryptovalutor att ha lite grann bara. Men tänk på, den kan gå ner 90%, så sätt inte in mer pengar än du har råd att förlora. Kasper frågar, hur stor bör din portfölj vara som nybörjare? Hur stor en portfölj vara? Det finns inget rätt svar på den, utan det är upp till dig. Hur mycket pengar har du råd att spara? Hur mycket pengar har du råd att investera? Börja litet som sagt, 100 spänn bara om du har råd med det. Sätt igång, köp en gratisfond eller någonting för att bara få bollen i rullning och testa liksom. Känna på hur det är att investera. Känna på hur det går när pengarna går upp, pengarna går ner. Ska man satsa främst på aktier eller fonder? Börja med en fond, sen när du är bekväm, köp en aktie. Var inte rädd dock. Börja köp bara. Investera, men se till att det är pengar som du har råd att vara utan. Vilka rekommenderar du? Det finns jättebra fonder listade på Sparcash. Länkar den där. Gå in och kolla in den artikeln. Jag gjorde också en video om bra fonder för nybörjare. Kolla in den videon. Filip, hur hade du placerat om du bara hade 30 000? Alltså exempel på hur mycket pengar i olika branscher. Okay. Jättesvår fråga. För det här är ju som sagt högst individuellt. Men om du vill göra det enkelt för dig själv, dela upp det i 3. 10 000 global, 10 000 Sverige, 10 000 tillväxt. Sätt i fonder. Det funkar. Rob Ek, hej, hur ska man tänka nu när covid-vaccinet sätts i omlopp? Kommer de företag som dök att klättra upp till den nivå den var innan covid svepte över världen? Oj, jättebra fråga. Men väldigt svår. De kan mycket väl dyka. Vi har ju sett sådana här sektorrotationer. Och det betyder att techbolagen går ner och andra traditionella icke-cykliska bolag går upp. Och flygbolag och turism och sånt där. Men ja, jag tror inte det kommer bli lika explosivt som det var under 2020. Utan det kommer nog vara lite lugnt. Men det kan absolut bli sådana ryck där vissa branscher går upp och vissa branscher går ner. Håkan, det jag tycker är svårt är att veta när man ska sälja. Finns det några knep? Jo, ja, är det så att du inte tror på företaget längre så sälj. Men om det är så att ett företag går bra, fortsätter bra, du fortsätter tro på det, varför ska du sälja? Det är det absolut vanligaste nybörjarmisstaget som de flesta gör. Säljer vinnarna. Sälj inte vinnarna. Låt vinnarna vara. Låt dem gå upp. Ha kvar dem. Men om det är så att du känner att jäklar, nu har jag tjänat mycket pengar. Sälj hälften eller sälj avkastningen. Och ha kvar din grundinvestering. Sälj hälften, sälj avkastningen eller sälj 20%. Känn efter själv. Men sälj inte vinnarna, sälj förlorarna.
Och här har vi en fråga från Samuel. Jag är 19 och fått min första lön. Vill såklart sätta dem här i arbete. Har funderat på investmentbolag och de verkar passande. Skulle du rekommendera dem? Ja, det skulle jag absolut göra. Om det är så att du aldrig har investerat tidigare, börja med en fond. Investmentbolagsfonden och från Spiltan, den är ju skitbra. Jag har den själv. Jag är också aktieägare i Spiltan, så jag är lite biased. Men kör. Bara kör. Eller så hittar du ett investmentbolag, kolla i fonden, Investor, Industrivärden, Kinnevik. Våga testa bara. Kanske inte investera hela lönen på en gång, men våga testa med lite grann bara. Och det är skitbra att du vågar eller vill sätta igång så här tidigt. Grymt, lycka till! Isak, om du vore chef över ett företag, skulle du inte anställt en person på grund av tatueringar? Va? Vad är det för en fråga? Har du tatueringar så får du väl jobba vart du vill, eller? Nej, det... Vad fan? Nu hoppar vi in på frågor från Instagram. Om du inte följer mig på Instagram så gör det. Finansgrabbarna, kan du intervjua Mats? Ja, det kan jag. Kanske framåt. Isak Norén, hur ser du på negativa P-tal i en aktie? Kan det vara värt att investera? Nej. Går företaget med förlust så kommer jag nog inte investera i det. Tyvärr. TL, har du en krigskassa att använda i dessa tider? Absolut har jag det. Alltid en krigskassa i såna här tider. Blir det kris, det är då man investerar. Då badar man i skiten, som investeraren säger. MS Meli hade gärna hört lite om vad man bör tänka på innan när man handlar utländska aktier. Absolut, skitbra fråga. Det du måste tänka på, courtage. Det är ett utländskt courtage, eller alltså det är ett annat pris när du handlar utländska aktier. Se till att du vet hur mycket det courtaget kostar. Men också att det är en valutaavgift, eller då växlingsavgift. Vilket gör att du växlar ju från kronor till dollar och sen från dollar till kronor när du säljer. Och det kostar ju dig en liten slant varje gång som du köper och säljer. Tänk på det. Oj, förlåt. Viktor Hedin frågar, varför investera i fonder när aktier kan vara lika effektiva och långsiktiga? Bra fråga. Fonder, ja, till exempel om jag vill investera i amerikanska aktier men jag inte känner för att betala dyra courtage. Ja, men varför inte köpa en fond då istället, så slipper jag göra det. Och jag slipper välja ut. Eller i lukrativa eller tillväxtbranscher eller annat. Ja, men då kan man ju då få en investering i Indien eller Kina till exempel. Jag har ju ingen chans att köpa kinesiska aktier, men då köper jag en Kina-fond istället. Det hade ju aldrig gått ifall jag själv hade fått välja. Och jag hade ju säkert gjort ett urkastval. Därför tycker jag fonder är asbra. Emil frågar, har du något intresse utöver det som har med ekonomi att göra? Ja, jag har... vad har jag för intresse? Jag kollar mycket på YouTube. Tycker om att äta god mat. Gå på restaurang. Jag tycker om att äta snask. Jag tycker om att... jag tycker om marknadsföring. Tycker jag är roligt. Som typ sånt här. Att lära mig filma, lära mig klippa, lära mig redigera. Sånt, det är ett intresse faktiskt. Och umgås med min sambo tycker jag också är väldigt kul. Jag tycker om att gymma även att jag inte är så stark. Och har inte gymmat på länge, men det är också ett intresse. Men jag har många intressen. Kristoffer, kan du förklara substansvärde mer när det är nyttigt att använda? Ja, jag är inte så bra på att förklara det, men substansvärde kan jag väl förklara som med investmentbolag, att man tittar på vad är värdet utav investmentbolaget och sen så kan man räkna då på aktiens pris, och är det då en premie så är det ju dyrare, alltså du betalar mer för aktien än vad som finns när du köper aktien, alltså vad företaget innehåller. Är det en rabatt, då är det ju så att ifall du köper investmentbolagsaktien, då får du ju en rabatt emot vad det faktiskt är värt i själva den här påsen då. Det är väl en enkel förklaring utav substansvärdet. Det finns en bra hemsida som heter IB-index som jag tycker att du kan kolla in ifall du vill lära dig mer om det. Hamsa, bästa aktierna? Ja, typ mina aktier eller listan på sparcash.se. Bästa aktierna, där hittar du dem. Henry himself, är Binance ett bra alternativ att använda? Ja, det tycker jag. Jag använder Binance och det är bra ifall man vill sätta sig in lite och köpa ganska konstiga kryptovalutor. Kör hårt. Adam frågar, var kan man se hur många aktier en vd har i bolaget?
Oftast när du går in på företagets hemsida så finns det en undersida som heter Investor Relations och där brukar du kunna se insiderägare eller så. Vem som äger, storägare brukar det heta. Elias, tror du att det blir en börskrasch 2021? Nej, det tror jag inte. Elias, tankar kring gröna aktier som stigit rejält senaste året? Jag håller mig ifrån dem, jag tycker att det har håsats upp lite för mycket. Jag håller mig undan. Vegankrille, nätmäklare för kryptovaluta, Coinbase och Binance tycker jag. Och här är en videofråga från Albert. Hej, jag har frågor om investmentbolag. Jag undrar först och främst vad du tycker om dem. Är det ett bra sätt att spara? Och sen undrar jag även hur du tycker man sparar i dem på bäst sätt. Kan man som fonder månadsspara eller borde man som aktie spara upp en buffert och handla när den dippar? Tack så mycket för YouTube och Instagram. Jättebra fråga Albert. Investmentbolag tycker jag är sjukt bra exempel för nybörjare att börja investera igenom. Och då kan man ju till exempel börja med investmentbolagsfonden via Spiltan. Perfekt. Då kan du månadsspara lite då och då. Ifall det är så att du vill köpa aktierna istället. Ja, då har du precis ett perfekt exempel där. Spara ihop en buffert och köp dem så ofta som du kan. Kanske plocka ut en liten portfölj själv med 2 eller 3 investmentbolag som du väljer ut då. Och köp dem så ofta som du kan. Och det spelar inte så stor roll när, utan huvudsaken är att du köper. Men jag äger inga investmentbolag indirekt via aktier. Jag köper dem via fonden istället. Det tycker jag är smidigt. Tack så mycket för att du kollade. Det var alla frågor och tack så mycket för att ni har ställt frågor. Och tack så mycket för att du kollar på just min kanal. Ha det så gött. Ciao!